På Glerups pilotdag träffas pilotskolor från hela landet för att byta erfarenheter om att jobba med digitala läromedel. Jag frågade Jenny Nyberg som är rektor hur hon ser på sin roll som skolledare och hur digitala läromedel kan vara en del i en digital strategi. Jag tänker ju så här att om det här att vara pilot ska få genomslagskraft i en organisation, så tycker jag att det måste vara, ledningen måste vara delaktig i arbetet, och ledningen måste någonstans driva detta arbete. För om det ska få genomslagskraft i hela organisationen, så för mig är det viktigt att det är hela skolan som är pilot. Och det är hela skolan som är med och driver. Jag ser de digitala läromedlen som en integrerad del i vårt digitala arbete. Vi jobbar nu i en digital plattform i molnet. Våra elever delar dokument med sina pedagoger och jobbar i Google Classroom och så. Och då behövde vi något komplement som kunde vara med där. Och vi har liksom en samlad plattform för just läromedlen, och att alla jobbar i samma plattform så att säga. Så därför ser jag att de digitala läromedlen är liksom en del i helheten så att säga. Det var liksom den sista pusselbiten som vi behövde för att kunna se att vi jobbar helt digitalt i vår organisation. Mm.